ändå. Och jag kan säga att jag har slutat att ringa till SJs automatiska telefonsvar. Det är ingen idé. Jag ringde dit. Jag bara, kommer det att säga data just din? Nej, gå in till SJ. Säg vilken stad du vill åka från. Och jag sa Malmö. Ganska tydligt, tyckte jag. Men hon sa, den staden finns inte. Till slut var han så här nära min
nun. Und du sagst ihnen, lötet. Die Telegenen. Leute, Det var en polis som stannade också. Och han var med att jag skulle blåsa i ett blåsbeslut. Varför också titta på en nykter. Jag kan inte blåsa. Det är inte serbiska den starkaste talen. Och blåsa. Men kan man vara lycklig utan att blåsa? Ja, jag kan vara lycklig. Jag är ganska lycklig. Utan att kunna vara lycklig. Så jag har alltid tänkt att idag kanske jag ska lära mig blåsa. Alltid tänkt att jag lovade dig. Om inte du kunde blåsa. Då hade du inte lärt dig det. Varför ska vi göra det? Blåsa på de ballongerna är det någon ballgras. Det kan man gärna slippa. Sen jag sa till polisen, jag kan inte göra ett rås. Och till och med att han är glad. Polisen har skrivit humor. Så att han sa, kan du inte blåsa? Nej. Då får du balansera på en linje. Lycka till. Så man kan säga det. Jag är för lite. Det är lite så tajt. Ja. Och då sitter din förbörjare. Vilken uppskattar kenen? Vilken uppskattar?